tar här, vi tar här. Det är mitt utanför utövarnas hotell. Har vi gått? Kalot kalla la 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 shibu. Kalot kalla la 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 la. Hon är så bra. Kalot kalla, kalot kalla. Hon krossar norskorna idag. Och norskor de vet inte vad blå extra är. Ja, det var svenskenes dag idag. Det har varit en eländig dag för Norge. Den norska dagen kan väl uppsummeras i det här. Detta är ett mareritt. Nej, detta är ett mareritt. Brynte har varit helt över stock och stein sedan Charlotte Kalla gick in till ett suveränt VM-guld på 10 kilometern. Norsken har väl inte kommit i mål än, eller? Det har de, men... Va? Har de det? Rätt efter att Charlotte Kalla hade gått i mål, flöj Robin Benson upp i intervjusen och gjorde några av de dårligaste intervjuerna jag sett i hela mitt liv. Ja. Grattis, Charlotte! Härligt! Kang, fan vad grym du var idag alltså. Kommer du att spela här i slow motion nu? Jag kan säga att du räddade min dag och du räddade förmodligen hela min vecka också. Det var fantastiskt bra. Och det är bara tisdag. Ja, jag vet. Jag berättade mest en massa ord för henne. Det var en dag i Sverige och USAs namn. För jommen klarte inte godaste Craig och vår store yndling Jessica Digge Diggins att ta sig upp på pallen. Och du mötte de också du vet många gånger idag. Jag gjorde ju det. Berätta väl lite ord för dem också. Crazy. Crazy. So crazy. Yeah. I'm so happy. Do you have anything to say to the Norwegian people? Thank you for letting us have our turn on the podium. That's really nice of you. That was very generous of you. We appreciate it and maybe one day we'll return the favor. Det är inte bra för längdsporten det här att USA börjar dominera allt för mycket. Det är inte alls bra för längdsporten. Det vore bättre om det var bara Norge, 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 Norge. Vår stora yndling Jessica Diggins tog sölv. Vem hade trott det? Jag trodde det. Jag jo. Uansett, vi vidte ett helt program till denna flotta amerikanska jenta. Och ett klipp som inte kommer i det programmet passar sig väldigt bra idag. Ja, det gör det. Här är min hyllest till sölvvinner Jessica Diggins. Jessica Diggins, the girl in the world. She's a famous cross country skier. I love her skiing in the team relay. She's here with me. Hey. That was good. You are such a good singer. That was wonderful. De var digga mig. Där är du nu. Charlotte Kalla la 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 la. Charlotte Kalla la la la. Robin, nu måste vi ha en lite mer seriös analys. Ja. Hur är det möjligt att gå från att vara världens decidert bästa långrennsnation till att bli bättre nummer 22? Nu vill jag säga någonting här, Nico. Nu får du passa det. Shame on you, Norge. Så jävla dåligt. Flaggan på halvstång i natt. Ni får släcka lyset där med fan i hela landet. Det är så bedrövligt dåligt av er att ni inte ens kan bjuda upp till dans då vi för en gångs skull bjuder upp er. Det är så jävla tråkigt, hörni, grabbar. De är så jävla dåliga så det är tragiskt, visst? Nej, det vill jag inte säga. Nåste sätter du riktigt över strecken? Nej, gjorde vi. Apropå gå över strecken. Igår iklädde jag mig VM-maskotten från VM i Oslo 2011 och gjorde ett litet experiment. För hur långt kan man gå iklädd ett maskotkostyme för folk blir sura på dig? Okej, då ser vi hur mycket vi kan göra då. Hej hej hej. Jag är på jobb här. Är det dina barn? De var inte söta. Här lilla skitunga. Vilken film det är, vilken det är bara barn, vet du. Jag prövar att finna och prövar att finna chicks. Hey baby baby, looking good today. Är du singel? Är du singel? Nej. Jo, idag är du det. Vi står här på hotellrummet mitt. Nam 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 nam. Vad ska du ikväll, jenter? Oh baby. Sex i rumpas. Hur gamla? Gamla? Ja. 16. 16 är allt funkt. Fader da. Här prövar jag att göra ett jobb. VM-guld, VM-guld, VM-guld. VM-guld, VM-guld, VM-guld. VM-guld.
Da har vi fått en nordmann I studio, endelig, litt norsk også. Hva heter du? Mitt navn Petter. Petter, ja, velkommen skiløper. I studio. Skiløper. Ja. Petter I studio. Hva synes du om norske innsatsen I dag? Smørbra, bra. Ja. Ikke sant? Ja. Hva ser du I det ansiktet der? Jeg vet ikke hva som skjuler seg bak, altså. Men det jo som regel sånn, de som har et stygt ansikt, de tar på maling. Så skal du skrape av det, eller hva skal du gjøre? Det så godt, vi to mot en! Legg av med det, legg av med det. Vi holder på spår morgendagens tävling her, og ja. Hva tror du, Petter, om denne vi har, hesten? Vi har en hest, skjønner du. Dala-hesten, ja. Ja, visst. Står vi igjen. Det var mitt navn, da. Ja, det noen klare kandidater her. Ja, det ganske starke. Der du. Der, ja. Clement Paris. Han god. Max Hauk. Ja. Ja. Vaseline Chinzov. Altså, ja. Ja. Ja, det mye sterke navn. Ja, ja, det det. Oi! Ja! Nei! Nei, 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 nei! Han spiser ikke deg, skjønner du, Petter. Det ble Babikov. Babikov var riktig bra, han. Det her studioet rigget. Ivan Babikov, den gamle hingsten, Petter Nordtug, ja, han med I teten der også, ja, tror jeg. Det kan se slik ut. Vi må runde for I dag. Brynte, hva skal du nå? Nu skal jeg gå og fire med Kalla, tenkte jeg. Tar du bordet? Nei, for det får du gjøre. Det Norges dag I dag å bære bordet, kan jeg si. Jeg tar bordet, jeg går hjem og legger meg. Ja. VM-guld! Ses I morgen! VM-guld! Heia, Petter! VM-guld! VM-guld! Her prøver jeg å gjøre en jobb. VM-guld, VM-guld, VM-guld! VM-guld, VM-guld, VM-guld! VM-guld, VM-guld! Da har vi fått en nordmann I studio, endelig, litt norsk også. Hva heter du? Mitt navn Petter. Petter, velkommen I studio. Skiløper. Petter I studio. Hva synes du om norske innsatsen I dag? Smørbra, bra. Ja. Ikke sant? Ja. Hva ser du I det ansiktet der? Jeg vet ikke hva som skjuler seg bak, altså. Men det jo som regel sånn, de som har et stygt ansikt, de tar på maling. Så skal du skrape av det, eller hva skal du gjøre? Det så godt, vi to mot en! Legg av med det, legg av med det. Vi holder på spår morgendagens tävling her, og ja. Hva tror du, Petter, om denne vi har, hesten? Vi har en hest, skjønner du. Dala-hesten, ja. Ja, visst. Står vi igjen. Det var mitt navn, da. Ja, det noen klare kandidater her. Ja, det ganske starke navn. Der du. Der, ja. Clement Paris. Han god. Max Hauk. Ja. Ja. Vaseline Chinzov. Altså, ja. Ja. Hva grym du var I dag, altså. Kommer du å spille her I slow motion nu? Jag kan säga att du räddade min dag och du räddade förmodligen hela min vecka också. Det var fantastiskt bra. Och det är bara tisdag. Ja, jag vet. Jag berättade mest en massa ord för henne. Det var en dag I Sverige och USA:s namn för jommen klarte inte godaste Craig och vår store yndling Jessica Digge Diggins att ta sig upp på pallen. Och du mötte de också då I morgon idag. Jag gjorde ju det. Berättade väl lite ord för dem också. Crazy. So crazy. Yeah, yeah. I'm so happy. Do you have anything to say to the Norwegian people? Thank you for letting us have our turn on the podium. That's really nice of you. That was very generous of you. We appreciate it and maybe one day we'll return the favor. Det är inte bra för längdsporten det här att USA börjar dominera allt för mycket. Det är inte alls bra för längdsporten. Det vore bättre om det var bara Norge, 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 Norge. Vår stora yndling Jessica Diggins tog sölv. Vem hade trott det? Jag trodde det. Ja, jo. Uansett, vi viet et helt program til denne flotte amerikanske jenta. Og et klipp som ikke kommer I det programmet passer seg veldig bra I dag. Ja, det gjør det. Her min hyllest til sølvvinner Jessica Diggins. Ok, da ser vi hvor mye kødd vi kan gjøre da. Hei, hei, hei. Jeg på jobb her. Det dine barn? De var ikke noe søte. Hva lille skitunge! Ikke film der, jeg vil ikke... Det bare barn, vet du. Jeg prøver å finne noe... Prøver å finne noen chicks. Hey, baby, baby! Looking good today! Du single? Hva sa du? Du single? Nei. Jo, I dag du det.
Hvis du er på hotellrommet mitt. Åh. Nam, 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 nam. Hva skal dere I kveld, jenter? Oh, baby! Seks I rumpa, ass. Er du gamle? Gamle? Ja. 16. 16 alfa. Jessica Diggins, the girl in the world. She's a famous cross-country skier. I love her skiing in the team relay. She's here with me. Hey! That was good? You are such a good singer. That was wonderful. En dame digger meg. Der hun der. Charlotte Kalalalalalalala. Charlotte Kalalalalala. Robin, nå må vi ha en litt mer seriøs analyse. Ja. Hvordan det mulig å gå fra å være verdens desidert beste langrennsnasjon til å ikke bli bedre nummer 22? Nu vil jeg si noe her, Nico. Nu får du passa deg. Shame on you, Norge. Så jävla dåligt. Flaggan på halvstång I natt. Ni får släcka lyset ta med fan I hela landet. Det så bedrövligt dåligt av er att ni inte ens kan bjuda upp till dans då vi för en gångs skull bjuder upp er. Det så jävla tråkigt, hörni, grabbar. De så jävla dåliga så det tragiskt, visst? Nej, det vill jag inte säga. Nå syns att du gick över strecken. Nej. Gjorde vi. Apropå gå över strecken. Igår iklädde jag mig VM-maskotten från VM I Oslo 2011 och gjorde ett litet experiment. För hur långt kan man gå? Ikledd et maskottkostyme før folk blir sure på deg. Vi tar her. Det midt utenfor utøvernes hotell. Har vi tatt? Høya, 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 høya. Charlotte Kalla, la, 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 shibu. Charlotte Kalla, la, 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 hon är så bra. Charlotte Kalla, Charlotte Kalla, hon krossar norskorna idag. Och norskor, de vet inte vad blå extra är. Ja, det var svenskenes dag idag. Det har varit en eländig dag för Norge. Den norska dagen kan väl uppsummeras I det här. Detta är ett mareritt. Nej, detta är ett mareritt. Brynte har vært helt over stokk og stein siden Charlotte Kalla gikk inn til et suverent VM-guld på 10 kilometeren. Norsken har vel ikke kommet I mål enda, eller? Det har de, men... Hva? Hold med. Rett etter at Charlotte Kalla hadde gått I mål, fløy Robin Benson opp I intervjusunnen og gjorde noen av de dårligste intervjuene jeg har sett I hele mitt liv, så jeg får være. Ja. Grattis, Charlotte! Wow! Herlig! Kan jeg... Faen!